Delete gaming. Du är en svensk byggvilla. Men när jag tittar på hundarna i min grej. Ja. Så var det med de där tanksen också tycker jag. De har skjuts under deras vapen. En guld AK! Vadå AK5 eller? Nej AK47. Jävlar. Satan alltså. Får se hur den ser ut då. Nej det är den inte va. Den är bara lite frän. Ja. Oh, kolla! Se att den är röd. Oh, grön. Siktet! Sådana på deras nya AKs. Med Abacan och allt de där. Den där var ju fan nice. Ja, det här stället såg ju hyfsat jävla sletet ut. Hey, garden gnome här. Vapenlåda här. Åh oh, jävlar! The fuck! Rör på sig. Oh, fuck you! Fuck. Wow, det är fler ju. Ja, vad händer ju? Fan, han pressar mig genom världen! Fan vad de skadar. Shit! The fuck! Akta, jag ska slänga in grat det här jävla stället för fan exklusivt. Akta, jag ska sitta i dig! Aj, en till! Det är fler! Vad är det här? Fortsätt att skada! Jag tror vi hittade ett isregler. Oh. Eller är ju tanken att det ska vara sådär? Jag vet inte, det är helt fuckat.